Vi är här idag för att bevittna något historiskt vid Norrbottens pansarbataljon. Den ni ser nu bakom mig är GRK-PBV:n, det vill säga granatkastarpansarbandvagnen som har tillförts Norrbottens pansarbataljon. Det är årets värnpliktskull som utbildas på det där och det är något historiskt som sker idag. Det är nämligen då elddopet för de rekryter, de värnpliktiga vi har. GRK-PBV-90-systemet är ytterligare ett steg in i 90-familjen. Det här ger oss en absolut fördel för den mekaniserade striden i vårt anfallstempo att kunna öka rörelsen framåt. Tider för att gruppera, det vill säga komma på plats och då skjuta, att avfyra de här granaterna för bataljonens understöd vid ett anfall, kommer att halveras mot tidigare. Med det får vi då en kontinuerlig eld i målet för bataljonens anfall och ett kontinuerligt eldunderstöd, vilket är fantastiska fördelar och det kapar tiderna radikalt.